Bra snack! Är det vägen upp? Jag kommer ut lite. Bra! Bra tjejer! Bra här! Vrid på huvudet, där jag. Bra Stina-Lisa! Bra hela vägen! Renodlad tjej- och domförening där vi har ett representationslag i elitettan under 2020, vilket vi är mycket stolta över. Det vi jobbar hårt med i föreningen är att vi vill behålla tjejerna längre upp i åldrarna. Det är ett problem generellt sett att många tjejer framförallt slutar spela fotboll för tidigt. Vi har en fadderverksamhet i ITEX där våra A-lagstjejer som står här bakom och tränar idag. De försöker komma ner till våra olika ungdomslag och med på 1-2 träningar per termin, om man säger det. Det så vinner vi A-laget på det genom att vi får upp lite tjejer till kanske till våra matcher. Men vi blir också deras förebilder och förhoppningsvis vill de sträva efter att komma upp i vårt A-lag längre fram och fortsätta spela fotboll. Mår du bättre? Lite? Ja, det är bra. Gott. Här låter vi också. Gött. SMS där innan då. Kom med träna, Stina-Lisa. Kom med där och bolla där. Ja, den som vi kan. Jag tycker det är jättekul framförallt att vi har en bra men ungdomssatsning. Och det känns jättekul att vi tar upp varje säsongspelare som får träna med oss. Och då tänker jag att men det är väldigt viktigt, ja, men både från laget men också från mig som lagkapten, att ja, men lyfta spelarna som kommer upp och låta dem känna sig välkomna. Pengarna som vi har fått från alla olika BRA och ICA kommer vi att använda till vår fotbollsskola under sommaren. Där vi försöker utbilda våra unga ledare, det är framförallt kanske våra F19 tjejer som tidigare haft åren, i att de får en liten ledarskapsutbildning så de kan hålla den här fotbollsskolan och utbilda våra yngre tjejer för att bli ännu bättre fotbollsspelare och ha roligt på vägen.